Nu ska vi titta på dig. Vi ska titta på Mumlan. Ska du förklara vad det är? Mumlan var ett barnprogram som vi gjorde, ja, det var väl sent, nej, tidigt 70-tal kanske. Ja, 73 var det här avsnittet som vi ska titta nu med dig och Gösta Ekman. Titta! Titta! Vad har du där? Vad jag har här. Vad fin. Är det... Det är min. Är det det? Det är min. Är det din? Titta. Du, Vadå? Vad är det för, vad är det för någonting? Det här? Ja. Det är inte bara... Jo, ja, det är klart att jag vill. Jag menar, men du, kan jag... får jag låna den? Där. Kan jag få låna den? Nej. Till vad då? Ja, till att, till vad? Att, ja, vad då? Det behöver jag inte säga. Nej, jag vill bara låna. Nej, det förstår jag att det kan du inte göra. Var har du fått tag i den där? Var har du fått tag i den? Det här var någon slags pedagogiskt barnprogram. Ja, det var bitar då som var pedagogiskt undervisande för barn. Till exempel hur man gör en tandborste, hur man får in tandkrämen i tuben och så vidare. Och så såg vi just